såg att han har fått sin smäll i alla fall vid landningen där förut. Ja, okej. Okay. Ja, Nu är det FPS-video. det är just där hans bok. Utan tejp. Hur långt ska det gå då? Miss. Vad? Dra ut antennen också. Jaha. Ah, så kinkig. Ja. Kör vi med sådana där antenner på 2,4 ska du klara det på samma. Och... Ja, just det. Får flyga på nära håll. Nej. Ja, det var en traktor. Vägen. Jädrar vad bra. Men han flyger ju. Han flyger fint fast det blåser. Man har koll på det nu. Eller har stoppat i gyr och allting igen säkert va? Fan, kan du hovra eller? Ja, men så vänder jag. Ska vi se. Kommer han ju stickas med en raket. Hej och hå, vad lätt att hitta han. Där hittade jag. Nej, inte full kontroll men full kontroll är ett företag. Ja, du kan starta en så heter inte full kontroll. Ja, det för alla nybörjare. Det är ju var någonting. För er som inte har full kontroll. Inte full kontroll. Jag får inte sätta. Stå stilla. Ska jag få in det bra? Oj. Du har uppfunnit Hyperfly 2 kan man säga. Fast utan rotor.
Och skador? Jag kan göra det om du vill. Du tycker inte det är dags att gå över till 2,4? Oj. Du ser Åke? Jag är på bild. Du är på film. Ja. Vänta, nu ska jag göra något coolt här. Nu ska jag stå snett bakom så här när du kastar. Ja, jag vet inte om jag ska.